Jag har med mig två debattörer här vid bordet. Jag har Mattias Bäckström Johansson, partisekreterare i Sverigedemokraterna. Och Martin Ådahl som är ekonomisk politisk talesperson i Centern. Och om vi börjar med dig, ni har ju velat ha det här länge. Och nu har vi här att man ifrågasätter vad det egentligen är som kan mätas. Hur orolig är du över att det blir en debatt om själva mätningen istället för vad det eventuellt kommer fram till? Jag tror det finns goda möjligheter till att faktiskt landa in i det som är syftet här med att mäta vad det är den samhällsekonomiska effekten av den invandring som vi har till Sverige. Hur påverkar det samhället i stort med faktorer som går bortom just de ekonomiska aspekterna som är viktigt att man faktiskt utvärderar hur den här politiken påverkar Sverige. Och det här är ju ett steg bort ifrån hur debatten och invandringspolitiken har sett ut historiskt. Den har baserat sig på känslor, förhoppningar, drömmar om hur verkligheten ser ut. Och där Sverigedemokraterna under lång tid har drivit på för att det är viktigt att vi bygger på fakta, kunskap och faktiskt då har en evidensbaserad diskussion, debatt om hur invandringspolitiken ska bäst utformas. Där vi ska kunna hjälpa så många som möjligt. Den ska vara så kostnadseffektiv som möjligt. Och det här lite sätter ju punkt för det haveri som har varit med svensk migrationspolitik under lång tid. Och inte minst med Centerpartiet som har ju förespråkat mer eller mindre fri invandring och gjort upp med Miljöpartiet. Och Martin Ådahl, hur viktigt är det att få ett resultat som folk har förtroende för om man nu gör en sån här mätning? Nej, men jag tycker att det är jätteviktigt. Man gör inte en mätning, det är ju liksom en beräkning som Konjunkturinstitut ska göra. Och det är ju ekonomer som vi avlönar från staten och från politikerna för att de ska ge objektiva, neutrala resultat. Och nu beställer Sverigedemokraterna, liksom, de nöjer sig inte bara att säga att Konjunkturinstitut räknar nu nettoeffekterna av invandringen. Och det har vi gjort tidigare också, ska jag säga. Men nu säger de det. Utan de säger inte det, utan de säger att nej, men vi ska beräkna just på olika nationaliteter, vi ska titta på vilka olika faktorer. Man lägger in massa olika krav på det här som man inte brukar göra på sådana beställningar. För man vill nästan som man skulle tro att man vill ha bara ett visst resultat. Är ni för detaljerade instruktionerna här? Nej, men det är väl viktigt att man som utgångspunkt att just att invandrare som grupp inte är en homogen grupp som Centerpartiet och Martin Ådahl ger sken av, utan att det är så olika förutsättningar. Det ser olika ut hur förutsättningarna är att integrera de människor som har kommit hit också. Och det är klart att vi måste ha mer data om utfallen, hur ser det ut, hur vi kan förstärka självförsörjningsgraden som är skrämmande låg i många av de befolkningsgrupper som har kommit till Sverige och som är en stor del av misslyckandet där det kostar tiotals miljarder årligen som går till ingen nytta alls och där vi nu någonstans måste ha som utgångspunkt att vi ska ha kunskap, fakta för att ha en god debatt och hur vi faktiskt bäst utformar det som är framtidens invandringspolitik. Och kunskap, fakta, Martin Ådahl, är det värdefullt för att kunna bedöma hur man ska utforma invandrings- och migrationspolitik? Absolut. Det har ju gjort stora undersökningar. Alltså, vi har haft regeringens expertorgan ESO som gjort en stor undersökning. Många andra har gjorts. Det är inget fel att göra det igen, men då måste det vara objektivt. Då måste ekonomerna inte få någon sån här SD-beställning av vad de ska komma fram till. Man märker ju att SD redan har bestämt sig vad resultatet ska bli. Men har ni bestämt er för vad resultatet ska bli? Verkligen inte. Och det är ju lite märkligt att även Martin Ådahl har ingången där man redan innan man har sett arbetet, innan man har sett den beställning som faktiskt görs, är väldigt skeptisk och inte kan avvakta och se vilka konsekvenser det får. Och det är väl lite med utgångspunktet av att man vet nog var det kommer landa och att det här kommer vara besvärande. Där den politik man har stått upp för en lång tid är en bidragande orsak till det haveri. Om det visar sig att det är lönsamt, är det så att säga? Jag tror just det vad gäller den asylrelaterade delen, det är nog alla tämligen överens om idag att det är ingen vinstaffär för Sverige. Är alla överens om det? Nej, men alltså de här tidiga undersökningarna som har gjorts, för vi har gjort det. Vi har både varit del av att beställa och kräva beräkningar på det här, inte alls velat mörka det här. De visar ju en väldigt enkel sanning, nämligen att om personer kommer in i jobb som kommer som asylinvandrare fort som de gör i Storbritannien, Kanada, Tyskland, då är det ett plus. Om man inte gör det så blir det då inte ett plus. Och då tänker vi så här att om ni nu gör ett nytt avtal, poängen ska ju vara då att man ska lyckas med det här, det ska bli bättre. Lägg då åtgärder som ökar chansen att komma in i jobb. Försök hitta lösningarna. Nu är det istället för att peka ut vissa olika etniska grupper som ni vill göra. Försök hitta så att folk kan göra rätt. Så att det blir billigare att anställa, lättare att få in folk på arbetsmarknaden. Martin Ådahl, om vi stannar lite i själva mätningen, eller förlåt, undersökningen som ska göras. Är det Tidöpartiernas uppfattning att det ska vara lönsamt med asylinvandring?
Nej, utan det kommer snarare visa just på vilken nettokostnad det är och vilket man lite har skapat dimmer och dår tidigare kring med en just en falsk bild av att det här är någonting som Sverige tjänar på ekonomiskt. Och har man skapat dimmer då? Jag tycker man har gjort många undersökningar och de visar ju än en gång att det räcker med att man jobbar inte ens lika mycket som de som är uppväxta i Sverige, utan det räcker med att man jobbar lite mindre för att det ska börja bli en positiv effekt. Det har stora undersökningar gjort, som faktiskt även ST har citerats på sin hemsida, som visar det. Och då ska man ju lägga allt krut på tidigregering, inte peka ut folk. Och, utan att, att försöka få in folk i arbete. Det är det här som är problemet av att självförsörjningsgraden hos många av de här hushållen är ju skrämmande låg. Där man ligger i vissa delar, om man tittar på Afrika, Mellanöstern ner mot en tredjedel av hushållen som är självförsörjande. Och där just den här integrationspolitiken som bygger på skattesubventioner som kostar tiotals miljarder varje år är ju ett fullständigt misslyckande. Att det fungerade ju faktiskt bättre när vi hade en arbetskraftsinvandring som byggde på att man kommer in med jobb och inte med bidrag, skattesubventioner. Ja. Vad svarar du? Ja, men nu visar ju Sverigedemokraterna precis det som jag just sa, nämligen att de har redan bestämt sig vad resultatet ska vara, de har redan siffrorna klara och de har redan bestämt sig för vilka de ska peka ut. Istället för att fokusera på hur vi löser det här. Det finns ju länder som har fått in människor i arbete, där det bidrar till statskassan, till samhällsekonomin, länder som är ganska lika Sverige. Kan vi inte satsa då istället? Ni har höjt skatten på att anställa. Om vi skulle inte det lite kunna vara någonting som ni skulle kunna göra? Att göra det lättare att komma in på arbetsmarknaden och göra det lättare att anställa människor? Vi stannar i den här undersökningen som ska göras. Ja. Ni vill ju ta fram den här genomsnittliga kostnaden per ursprungsland. Hur ska det påverka de etniciteter som visar sig vara dyrast för staten? Nej, men det är väl klart att det är högst relevant att veta hur förutsättningen ser ut. Att invandringen till Sverige är ingen homogen folkgrupp. Förutsättningen ser olika ut. Och det kan finnas lyckade exempel där man kan se att vi har lättare att integrera vissa grupper. Där det kanske då finns lärdomar att ta med sig om hur man ska jobba med de bitarna. Eller att faktiskt göra konstaterande av misslyckande med vad som inte fungerar. Vilket är uppenbart med den typen av subventionerade anställningar och skatteslöseri som Centerpartiet har bidragit med under väldigt lång tid. Jämte att det påverkar samhället inte bara ekonomiskt, utan vi har ju även den här aspekten utav hur den grova kriminaliteten har importerats till Sverige, klanstrukturer och andra bitar som har påverkat tryggheten i landet på ett väldigt negativt sätt. Martin Oda. Ja, men självklart så ska vi ta oss an problemen. Men här, vi märker ju direkt att ansatsen är det här kan inte lyckas. Vi vill inte göra något för att det ska lyckas. Vi vill bara peka ut problemen. Och innan vi ens gjort beräkningen om det kan vara positivt eller negativt, så har man bestämt sig på förhand vad resultatet ska bli. Och jag tänker också så här, att som sades tidigare i inslaget, att i slutändan så tar vi ut människor därför att de flyr undan krig. Så att om er beräkning som ni har satt upp då visar att ukrainskorna som har kommit till Sverige att de är olönsamma, är då slutsatsen att vi inte ska ta emot dem eller ta emot mindre ukrainskor? Det är liksom, man förstår ju att det är liksom... Ja. Ett problem har ju varit att vi har lagt att alla pengar på att vi ska mer eller mindre ta människor till Sverige, trots att de flesta flyktingar finns inte i vårt geografiska närområde, utan vi vill ha en human ingång vad gäller invandringspolitiken och framförallt flyktingpolitiken, och då ska vi ju kunna syfta till att hjälpa så många som möjligt, inte så få som möjligt, och då kommer ju kostnadseffektivitet vara en viktig aspekt i det. Är det inte bra att ha kostnadseffektivitet och hjälpa så många? Du får sista ordet här, Martin. Men vi är helt eniga om att det ska kostnadseffektivt. Det är helt eniga om att vi ska ha bra beräkningar. Men då ska man göra det neutralt och man ska försöka dra slutsatser av de som har gjorts för att lösa problemet, för att göra det rätta så att folk får i sitt allhet sätt jobba när de kommer till Sverige, bidra till statskassan, till samhällsekonomin, och inte som tyvärr regeringen gör, bara peka på problem och inte ha lösningar i form av lättare att anställa, lättare att vidareutbilda sig och komma in på arbetsmarknaden. Därför jag tackar dig, Martin Ådahl, tack Mattias Bäckström, Johansson, Peter.